Så augusti är slut. Alltså det här året bara springer iväg och jag vet inte riktigt hur jag ska hantera det. Men jag tänkte helt enkelt att jag ska göra min wrap-up för månaden. Jag har läst ganska mycket den här månaden. Jag har läst 8 böcker. 4 av dem har jag redan pratat om, för jag läste dem under Booktubeathon. Så att om ni inte har sett dem eller hört mig prata om dem, så kommer jag länka dem där nere. Jag kommer inte att prata om dem alls i den här videon, för att det känns onödigt att prata om dem flera gånger liksom i samma sammanhang. Så att jag länkar den videon där nere om ni inte redan har sett den. Jag tänkte istället att jag ska prata om de 4 som jag har läst, som jag inte redan har pratat om. Så den första boken som jag läste efter Booktubeathon var Hjärtslaget i Rosengädda av Emma Hamberg. Det här är ju då 4:e och sista boken i Rosengädda-kvartetten. Och ja, jag har ju pratat om den här kvartetten ett tag nu, så att ni vet säkert vad den handlar om. Men om ni har missat det, så handlar den om Tessan som bor i en förort till Stockholm, trött på sitt liv och väljer att helt enkelt kasta allting och bara börja om i en liten ort som heter Rosengädda, där hon då startar en restaurang i ett stationshus. Vi får följa med henne, hennes vänner, hennes familj i deras galenskap. Och den är väldigt lättläst, väldigt feel good. Jag gillade den för att den var inte så, alltså nu pratar jag om hela serien, inte den här boken specifikt. Jag gillade serien för att den var inte så förutsägbar som många feel good böcker var, och inte lika så här klyschiga. Jag vet inte, jag tyckte om dem. Jag tyckte att den här var riktigt bra. Jag tror att jag gav den 4 av 5 stjärnor. Efter det så läste jag Extremely Loud and Incredibly Close av Jonathan Safran Foer. Om ni inte vet vad den här handlar om, det finns en film. Jag hade sett filmen innan jag läste boken. Men boken handlar då om Oscar, som är, jag tror att han är 8 någonstans där. Jag är inte helt säker, men han är 7-8 någonstans. Den handlar om honom och hans relation till sin familj. Hans pappa dör under World Trade Center-attacken i New York. Och vi får helt enkelt följa med Oscar när han försöker hantera den sorgen. Hans pappa var då hans bästa vän. Oscar har en släng av, jag tror att det är Aspergers han har, jag är inte helt hundra. Han har helt enkelt lite svårt för andra människor, och hans pappa var hans bästa vän. Så att för honom att hantera den här förlusten är ganska svårt. Så att vi får följa med honom när han försöker hantera den. Han hittar en dag bland sin pappas gamla saker en nyckel och blir helt besatt av att hitta låset till den här nyckeln. Och det är egentligen det vi får följa. Jag tycker att boken är fantastisk. Berättelsen är fantastisk. Karaktärerna är fantastiska. Den är verkligen extremely loud and incredibly close. Alltså för dina emotions, alltså dina känslor. För att du, det är som en berg-dalbana, man gråter, man skrattar, allting känns lite för nära, men på ett bra sätt. Jag tyckte om den. Jag tyckte dock att filmen var lite bättre än boken. Men jag tror att det kan ha att göra med att jag såg filmen innan jag läste boken. Så att när jag läste boken nu, så visste jag liksom redan alla plot twists och slutet och allting. Så att jag tror att det var därför som filmen hade en större påverkan på mig än vad boken hade. Men jag tyckte fortfarande det var riktigt bra. Jag tror att jag gav den 4 av 5 stjärnor. Efter det så läste jag City of Ghosts av Victoria Schwab. Om ni har varit med här ett tag så vet ni att jag älskar Victoria Schwab. Jag tror att jag sa det i en video, men jag hittade den här boken på The English Bookshop i Uppsala typ en vecka innan den publicerades. För att den här släpptes bara för någon dag sedan. Och blev helt exalterad. Köpte den ju såklart. Och läste den. Det är också anledningen till att jag har den här pocket. För att annars hade jag nog köpt den inbundna. Men eftersom att jag hittade den här innan den ens var släppt, så kunde jag inte stå emot. Så jag köpte den och har läst den. Jag tyckte att den var helt fantastisk. Det här är middle grade. Jag läser inte jätteofta middle grades, men jag gjorde det i det här fallet. Den handlar om en tjej som nästan, eller hon har haft en sån nära döden upplevelse. Hon har nästan dött. Och efter det så kan hon se spöken. Hon kan prata med spöken och hon kan besöka andra sidan. Vi följer med henne och hennes föräldrar när de åker till Edinburgh i Skottland. Som är känt för att ha mycket spöken och vara ganska haunted. Vi får helt enkelt följa med hennes äventyr där med sin bästa vän som är ett spöke.
Jag tyckte att den var riktigt bra. Den fick 4 av 5 stjärnor av mig. Och det är första boken i en serie. Jag vet inte hur många böcker det ska bli, men det är första boken i en serie. Så att jag ser verkligen fram emot att läsa uppföljarna. Och den sista boken jag läste den här månaden var The Timekeeper av Mitch Albom. I den här boken får vi följa med Father Time, som helt enkelt är den första människan på jorden som börjar mäta tid. Som mäter hur långa nätterna är, hur långa dagarna är, han börjar bygga klockor och så vidare. Vi får följa med honom när han helt enkelt blir, vad heter det på svenska, banished i flera århundraden som straff för att han har börjat mäta tid och för vad det har gjort mot mänskligheten, vilket var en intressant aspekt i sig själv när man börjar tänka på det. Och sen också får vi följa med honom när han släpps fri igen, där han lovas sin frihet mot att han förklarar meningen med tid för två personer. Den ena är en tonårstjej som har bestämt sig för att hon inte vill ha någon mer tid. Hon vill inte leva längre. Och den andra är en äldre man som har bestämt sig för att han behöver mer tid. Och därför försöker komma på hur man lever för evigt. Typ så. Jag tyckte att den var riktigt bra. Jag gillar Mitch Albom. Jag har ju läst, jag tror att det här är fjärde boken jag läser av honom. Och jag tyckte om alla hittills. Tyckte även om denna. Så att jag gillar honom och jag tror att jag gav den 4 av 5 stjärnor. Jag tyckte att den var väldigt intressant. Jag läste den, det gick jättefort att läsa den. Man får ju läsa ur de olika tre perspektiven då, utan tjejens, den äldre mannen och sen Father Time. Så att jag tyckte att den var riktigt bra. 4 av 5 stjärnor. Rekommenderar verkligen både den här boken men också Mitch Albom generellt. Speciellt The Five People You Meet in Heaven. Den var riktigt, riktigt bra. Det är alla böcker jag läst den här månaden. Det känns som att jag läst ganska mycket. Jag har ändå läst 8 böcker. Jag håller på med några nu som jag nästan är färdig med. Så jag kommer ganska långt till dem också. Så att september ser lovande ut. Jag har dessutom den här månaden tagit mitt läsmål för året. Så att jag har läst mina 52 böcker. Nu har jag läst fler. Men jag tog mina 52 böcker i augusti. Och det känns helt fantastiskt. Nu har jag flera månader. 4 månader. Där jag bara kan så här läsa för att det är kul. Det gör jag alltid i och för sig. Men jag inte behöver tänka alls på ett mål som jag försöker nå. Jag kan bara läsa för att jag vill läsa det jag vill läsa. Jag behöver inte känna dåligt samvete om jag försöker läsa en bok som är lång. Och det känns bra. Det känns som en så här lättnad. Har ni läst någonting bra den här månaden? Kommentera jättegärna där nere. Annars får ni ha det så bra. Så ses vi när vi ses.